God morgon! Idag är det måndag den 3 oktober. Efter frukosten, och som ni såg så har jag ätit lite gröt, banan och mjölk och en smörgås. Och jag tänkte visa er ett bröd som vi köpte som jag tycker är väldigt gott. Tranbärslycka. Så ser det ut. Det bakades den 29 september och vi köpte det, tror jag, på fredagen den 30. Och även fast det har gått några dagar, att vi är inne på den 3 oktober, så är det fortfarande väldigt färskt. Jättegott! Så att om ni har vägarna förbi Maxi, det kan ju finnas på andra affärer också naturligtvis, men Maxi har i alla fall tranbärslycka. Och när jag sitter här så tänkte jag även visa ett par anteckningsböcker som jag har. En bok med rosor på. Den har jag som en skrivbok, en dagbok om man säger. Jag köpte den i somras när vi var i Helsingborg. Och jag fastnade jättemycket för den här rosboken. Och den använde jag som sagt när jag skriver dagbok, vad som hände på dagarna och så. Det är en stor, stor skrivbok. Med en, jag ska visa innehållet. Så här ser den ut. Som en tapet innanför. Och fjärilar och blommor. Och i den här boken så började jag skriva förra året. Jag började skriva i den 31 augusti 2021. Och det här är en dagbok för mitt arbete. Där jag är bland barn. Och jag började skriva då Stjärnans skola. Som jag var förra året. Där var jag ju 2 år. Och då skriver jag lite om vad vi gör. Och så där vad vi gör i barngruppen. Och såna här saker. Och lite olika färger med pennor. Och jag bara älskar den boken. Dels färgen på boken. Och att den är stor och rymlig. Och jag kan skriva mycket i den. Och nu har jag kommit ganska långt i boken. Så den är nästan slut. Men än finns det kvar. Blad. Sen när den här boken är utskriven så ska jag försöka hitta en ny liknande bok. Vad vi gör för något i sexårsgruppen och vad som händer och vad jag hjälper till med. Och tar gärna lite timmar i taget än att ta en hel dag på en gång. Det är ganska bra så att jag skyndar lite långsamt. Så att nu ska jag gå upp en timme imorgon för nu känner jag mig att jag själv vill det. Gå upp en timme så att jag ska vara där till klockan 11 till de går och äter. Sen har jag tänkt att mitt mål är att jag ska vara där till klockan 1. Det är mitt mål till barnen slutar sin skoldag. God morgon.
morgon, god morgon. Då var det dags igen att gå till skolan. Det är tisdag den 4 oktober. Ja, nu var det dags att gå iväg igen till skolan och se vad de ska hitta på idag, eleverna. Det blir ju spännande när man inte vet. Jag har ätit frukost och jag åt gröt. Så jag håller mig några timmar. Nu ska jag ta en promenad. Jag är ganska så i god tid också. Jag tycker det är rätt så skönt att ha god tid på mig så. Men vi får höras senare, så får jag berätta lite hur det gick. Och idag ska jag gå upp en timme. Så idag kommer jag inte gå hem 10, utan jag kommer gå hem 11. Så det blir 3 timmar. Från 2 timmar till 3 timmar. Så det blir jättebra. Men vi hörs, så får vi höras. När jag kommer hem igen, eller när jag slutat dagen. Hej då! Nu är 11 och jag är på väg hem. Det har gått bra idag, men vad trött jag blev efter att jag hade ätit lite mellanmålen. Så jag var så himla trött, känner jag. Alltså att en timme kan göra så mycket liksom. Men ja, trött blir man. Nu är jag på väg hem i solskenet. Och imorgon så ska jag få äta med dem för första gången i matsalen. Så det blir spännande. Innan jag går hem då så ska jag äta lite. Så ja, det blir spännande att se imorgon. Idag har barnen gjort lite olika. De har läst, ritat siffror och färger. Och så där och ritat med olika färger på siffror. Så att det har blivit ett mönster som en katt på deras papper då. Och sen, ja, lite som vi läst om Halloween högt. Så att barnen skulle lyssna och ta in vad som boken handlar om och så där. Ja, lite så har vi gjort idag. Idag är det onsdag. Nu har jag slutat för dagen. Jag kunde inte filma på morgonen för att det blev en morgon som inte riktigt var tänkt som det skulle. Dels så försov jag mig och sen blev det lite senare. Men nu har jag i alla fall varit iväg och jobbat och idag. Och ätit med barnen har jag gjort idag. Och det var fisk och potatis. Och så fick man välja på någon fisk, potatis, grönsaker, sås. Och sen var det någon ostplättar av någon slag. Det var lite intressant att prova. Det var faktiskt väldigt gott. Jag tror att det var vegetariskt. Väldigt god biff. Någon ostbiff eller vad det var. Ja, nej, men det smakar bra faktiskt. Jag går hem och tar mig an eftermiddagen. Så kör vi imorgon igen. Ha en bra dag. Hej då! Idag är det fredag.
och jag ska åka in till stan och titta lite på skor och kläder. Så ni får hänga med. Nu har jag tagit tåget in till Örebro och nu är klockan 10 då affärerna öppnar. Så jag tänkte jag ska gå in först och titta på ett par skor. För att mina skor som jag har nu, de har gått sönder så att jag behöver ett par nya joggingskor. Så, ja. Nu har jag varit och köpt ett par skor på den här skoaffären som är bakom mig här. Där har jag varit och köpt 2 stycken par skor. Och de har jag här. Så. Så att då har jag, nu har jag skor och jag har spray och allting så till dem. Så nu ska jag fortsätta att gå. Café i Örebro som heter Bara Vara. Och där sitter jag nu och ska äta lite mat. Sen en liten kaka till efterrätt, en sån liten. Nu har jag ätit mat och medan jag var inne så har det börjat regna lite grann här ute. Så nu är jag i alla fall mätt och nu kan jag fortsätta och handla lite och ha fått lite mera energi. Nu har jag kommit hem från Örebro och jag tänkte visa lite vad jag har köpt. Jag har 2 tröjor på H&M. Och det var en vit sån här tröja. T-shirt. Och sen var det en svart sån tröja. En av mina favoritaffärer är New Yorker. Där brukar jag alltid hitta någonting. Och där köpte jag en långärmad, lite lila tröja. Så. Blå färg. Eller en grön kanske det är, lite mer. Blågrön. Ja, den skiftar lite grön tror jag. Grön. Jag hade velat hitta mer kläder, men jag gjorde faktiskt inte det. Det var rätt storlek och fint var det, men jag kände att det passade inte mig. Och så kan det vara ibland. Man tycker man vill hitta mer kläder men man gör inte det. Så det får duga med de här. I alla fall lite mera tröjor. Det är i alla fall bättre än ingenting. Och sen det viktigaste som köp som var, det var egentligen skor. För de hade, mina har ju gått sönder. På Åhléns har de en jättebra skoaffär som jag har fastnat för. Där inne köpte jag de här skorna, ett par vita, i storlek 40. De här lite vanliga, ja men lite träningsskor, bara vanliga såna här, ja, skor och så. Sen jag köpte en storlek, de här passade bäst som storlek 41, de här är 41-er. Ett par Nike-skor. Så. Och så där. En liten brun rand där. De här var jättesköna att gå i. Jag var nog där inne ungefär en timme. Att köpa skor och så liksom prova, det är nog bland det som jag tycker är svårast. Jag har alltid tyckt att det har varit svårt, så skor är ingenting som jag,
bara går in och köper för att jag tycker det är kul, utan skor går jag ofta in och köper när de går sönder eller när jag verkligen måste ha ett par skor. Då går jag in. Så jag går inte in lika ofta där som jag går in på klädaffärer, för jag tycker det är roligare att handla kläder än att handla skor. För jag tycker att det är väldigt svårt när man ska prova, gå, veta ungefär vad som blir bäst. Och så har man sina inlägg som jag har då. Det är svårt med skor, det har jag alltid tyckt. Men jag fastnar väldigt mycket för den här skoaffären, för jag tycker att den är väldigt stor och det är väldigt lugnt där inne. Om man har tid på sig, och det är inte så mycket folk, utan man har tid. Jag tror jag satt där, jag tycker det är så pass svårt med skor, så jag var nog där inne en timme ungefär och frågade lite om råd, gjorde jag. Då hittade jag ett par skor till, de där som jag skulle vilja prova. Men då kände jag att jag började bli trött, så jag orkade inte liksom stå kvar där och prova. Så jag tänkte, nej, det får duga med de här två. Nu var jag ju tvungen att ha skor, för de andra hade ju gått sönder inuti. Så nu är i alla fall det löst. Nu har man det ur världen. Nu är skorna inhandlade. Jag hade nog önskat att kunna hitta lite mer kläder, men man kan ju inte bara köpa, utan man måste ju tycka om det man köper också. Det går ju inte bara att... Och jag behöver kläder, jag köper lite fast jag inte vet om det känns bra. Hitta en jättefin så här, jättefin höstfärg, som röd, jättefin sån här längre tröja. Som jag nästan skulle vilja ha köpt. Men jag kände att den framhävde min mage så himla mycket. Det kändes inget bra, det var liksom... var jättefin, kände jag inte mig riktigt bekväm. Annars så tyckte jag jättemycket om den liksom. Jag visade också vad jag köpte på Lagerhaus. Och då hittade jag två såna här... Jag tänkte det kunde vara lite mysigt till höstmyset. Om man värmar lite mjölk och sen ska man häva i lite choklad. Chokladfugge. Med marshmallows. Häller man i det i varm mjölk. Och här finns det en till fudge. Sen köpte jag två såna här till, ett par blå. Men de har vi redan använt idag. Och det var mjölkchoklad med marshmallows. Och nu har vi de här kvar då som vi ska ha i helgen. De var lite gott så här i höstmörkret. Sen hittade jag... en bok som heter Drömjournalen. Och den handlar lite om att man kan tolka dina drömmar och hitta svaren i ditt undermedvetna. Det tyckte jag lät väldigt spännande. Alla människor drömmer. Våra drömmar beskriver våra önskningar, rädslor, problem och allt annat vår hjärna fantiserar ihop. Talesättet att sova på saken. Det har ju alla hört, att sova på saken, är ett väldigt gott råd. För under sömnen bearbetar hjärnan allt du upplevt under dagen i det centrala nervsystemet. Hjärnan sorterar, sparar och reder ut all information. Kanske har du märkt att saker känns enklare på morgonen och att du plötsligt vet hur du ska lösa ett huvudbry. Eller att det du grubblat över inte känns så besvärligt längre. Det finns många exempel på stora tänkare som förfinat sina idéer genom att sova på saken. I drömmen återskapas dagen bokstavligt eller genom symboler. Att skriva ned och tolka dina drömmar kan därför vara en god idé eftersom det ökar din självkännedom. Dessutom kan det hjälpa dig att sova bättre. Dina drömmar är unika, men ibland finns det universella tolkningar som många människor kan relatera till. Lägg dock fokus på din egen analys först. Många skulle exempelvis kunna tolka en orm som något obehagligt, medan tolkningen kan vara positiv för den som har en orm som husdjur, vilket är ett exempel på att universella tolkningar inte alltid är korrekta. Typ så jag kan fylla i min dröm här. Så är ni nyfikna på den här boken så finns den på
Lagerhaus. Sen hittade jag en kattbok. Vem är din katt? Och det är 9 personlighetstester som visar om din pälsälskling är en diva, diktator, sheriff eller fascinosita. Vet du vad det står? Fascionista. Ja, jag vet inte vad det är, men vem är din katt egentligen? Med 9 enkla och humoristiska personlighetstester kan du äntligen ta reda på din kattdjurs sanna natur. Genom att analysera allt från deras kattspråk till nyfikna egenheter och kattattityder får du chansen att spinna vidare på er relation och förstå ditt husdjur bättre. Den perfekta boken för dig som älskar dessa fantastiska och komplexa små varelser. Så. Och den finns också på Lagerhaus. Hej! Idag är det lördag. Och jag ska ta en promenad här till en vän och hälsa på. Det är en jättefin solig förmiddag. Att jag skulle ta en promenad till ett träd här i närheten. Precis här bakom stadshuset så har de ett träd fullt av äpplen. Ja, det finns en stege här och ett träd. Där ska det finnas en massa äpplen. Så vi får se om det finns några kvar. Jag var här ett annat år och plockade. Det är lite roligt att man kan plocka då man inte har hus och trädgård, så är det lite kul att det finns att få tag på här. Nu ska vi se, ja, de flesta äpplena har legat på marken och jag tror att de är plockade. Men jag hade grannen, han hade plockat allihopa. Jag tror att de allra flesta äpplen är urplockade. Måste ju ha någonting att peta med, för de flesta äpplena är ju kvar i trädet. Och jag vet inte om jag vill klättra så himla högt. Så man får väl ta någonting, kanske någon hög pinne och försöka ta ner dem med. Det är säkert folk som har varit här redan och har plockat äpplena. Men jag ska göra ett försök. Jag får helt enkelt gå hem igen och försöka hämta en skurborste eller någonting som är långt. För att jag kommer inte upp. Jag vill inte klättra. Om jag tar en lång borste så kanske jag kan fira ner några äpplen i alla fall. Det vore ju roligt att få tag i några
Ett äpple fick jag tag i. Skulle du vilja ha lite fler så jag kan göra en paj eller äpplekaka. Men det ordnar sig. Jag ska försöka att hitta en borste. Det blev några äpplen i alla fall. Några äpplen blev det i alla fall. Bättre än inget. Det var ju säkert jättemånga som redan har plockat. Jag tror att då jag var här för några år sedan, då var det mycket mer äpplen. Men jag tror som sagt det har varit många att plocka. Men bättre än ingenting alls. Det var en barnfamilj också där som försökte klättra och ja, och få tag i äpplen, så att, ja. Men det var en bra hjälp att ha den här pinnen eller den här skrubborsten med sig, för då fick man lite mer tag i grenarna och sådär. Ja, så är det. Ja, vi ser om jag gör någon paj eller någonting idag, eller om jag ska göra något imorgon. Vi får se vad det kan bli. Jag har lite äpplen som jag har köpt också från Maxi. Jag har även plockade blåbär som jag plockade i skogen i somras. Lite blåbär och så. Som jag inte har gjort någonting med än. Och men jag tycker det är lite festligt, lite extra festligt när man hittar träd med äpplen som man kan plocka. Det är lite mer så hemmagjort, om man säger. Det blir lite mer hemmakänsla på något vis. Så den här lördagen har ju varit väldigt... bra, jag har tagit promenad, jag har träffat en vän, min nya vän, och sen har jag varit ute och plockat äpplen och ätit mat, och nu ska jag gå hem. En jättefin dag har det varit, blåser lite men ändå inte så farligt som det gjorde i mitten på veckan här, då blåste det jättemycket. Men ha det bra, hej! Hej! Idag är det söndag den 9 oktober. Och idag kände jag för att baka lite grann. Och igår så gick jag ju till det där trädet och plockade ner lite äpplen när ni fick följa med. Så jag tänkte använda dem och göra en äpplekaka på plåt. Och det här brukade alltid min mamma baka när jag var yngre. Hon bakade det här på plåt med kanel och socker och det blev jättegott. Så nu tänkte jag ska baka samma sak och då gör jag först som en sockerkaksmet. Bakpulver och blandat i lite försiktigt i smeten. Så, nu har jag lagt ut smeten där. Sen tänker jag att jag tar 5 äpplen. Jag tror att det ska räcka ganska bra. De är ju... Ja, den här var ganska så stor äpplen. Ja, de provar jag. Nu har jag lagt all smet och äpplen på plåten här och det gick bra att skala dem. De var lite bruna i äpplet, men när det gick, jag fick peta bort det, så gick det jättebra. Det var inget fel på äpplena alls. Men nu ska jag ställa in det här i ugnen och sen får vi se när den blir färdig.
tumma gärna upp filmen om du tycker att den är bra. Eller om du har förslag på en annan film, något annat jag ska spela in, så kommentera gärna eller skicka till mig privat vad du vill se mer utav. Men ni ska alla ha en så bra söndag, så ses vi och hörs. Hej då!